Där Svartsen och Martinez för Maximum Sports och Chefsmanspodden. Här med Alexander Håkansson som möter Fredrik Höjfeldt om titeln här på Guerrilla Fight Club. Och ung i din karriär, väldigt sådär hett lovande talang, men redan uppe i en titelmatch och i en främmande organisation från ett annat land också. Hur känns allt det här? Det känns väldigt spännande faktiskt. Det ska bli en kul A-klassdebut framförallt. Och att gå titelmatch vid din debut i A-klass, det måste varit någonting som du inte trodde skulle hända liksom när du först planerade din gång liksom från B-klass till A-klass och proffs? Nej, verkligen inte. Det var mer, vi snackade att jag skulle köra den här Gorilla då på klubben. Så sa du, ja det kanske är med ett bälte. Jag tror det var så lite skämt och sen så fick jag reda på att det var det. Så det blir bara ännu mer eld i rumpan liksom att fan, får man köra på det enkelt. Så det... Kanske lättare att göra den här sista anhävningen liksom, ja, när du vet att en titel står på spel. Ja exakt, det blir lite mer, man pushar sig själv. Lite mer kanske. Och något som jag tänker säkert hjälpa att pusha också i faktumet att din lagkamrat Nicolia kommer tillbaka med ett VM-guld till klubben. Du måste ge otroligt mycket medvind för alla andra lagkamrater. Ja, det är skitkul. Det går bra för andra. Hon är där och hon kör och hjälper till. Så det är skitkul. Nej, jag är taggad bara som fan. Och om vi kollar på din motståndare Fredrik Höjfeldt, erfaren kille, har tävlat i just IMAF, representerat norska landslaget. Hur mycket koll har du på honom och hans fightingstil? Han verkar som en ganska aggressiv kille. Han öppnar hårt i alla fall. Jag har väl kollat en, två matcher tror jag. Verkar grappling är något han gillar mer än striking. Vad jag tycker jag verkar som i alla fall. Men han verkar duktig, så det ska bli spännande. Och baserat på det du har sett, vad känner du är din största fördel eller största övertag? Så här, jag är väl lugn, som du har påpekat några gånger. Ja. Men jag skulle vilja säga det. Jag kan hålla mig lugn i ganska konstiga situationer. Så det, i aggressiva situationer också, som de han presenterar kanske? Ja, exakt. Så jag tror jag kan ha, där har jag nog en stor fördel tror jag. Jag kommer nog inte bli allt för uppstressad. Och jag vet att detta är en väldigt framåtsedd match på hela kortet såklart. Titelmatchen drar ju lite extra tittare. Vad tycker du fansen där hemma ska förvänta sig av ditt krig när storebror möter lillebror igen den här gången om en titel i A-klass? Det ska bli en banger. Ja. Det ska det bli. Oh ja. Helt rätt, äkta banger när Alexander Håkansson gör upp med Fredrik Höjfeldt om titeln här på Guerrilla Fight Club. Tack så mycket, lycka till i matchen. Tack.